Kunskapskanalen. Strax här i tvåan, Söderläge. Vi är alla fria individer. Vi gör våra egna val. Vi styr vår egen vilja. Eller? Bestämmer du verkligen själv? Eller går det att läsa av ditt undermedvetna? Kanske är lättare än du tror. Jag heter Henrik Fexeus. Under 8 program i höst ska jag visa dig hur du fungerar. Jag ska utsätta vanliga människor för speciella situationer. Och vi ska se vad som händer när någon annan tar kontrollen. Missa inte premiären på Järnstorm den 21 augusti i tvåan. Om en halvtimme är cityfolk tillbaka igen. Vi träffar människor i slovenska staden Maribor 20:30. Närmast ett besök i kolonierna.